Jag är mat här. Hur har du tagit upp? Och här är sån här älga. Och så ligger julmust också. Så gick jag sån här julmust. Så tog jag sån här. Han blir rätt. Sen sån där. Så tittar på vägen hjältar. Ja. Hej då. Hej då. Jag heter Erik. Du måste ha en grej. Jag pratar om vemlandskan. Vad fan säger du? Hej då.